Hej på er! Livet är ett äventyr. Från när man går upp på morgonen till man går och lägger sig på kvällen. Man vet aldrig vad som kan hända. Och sen vet man inte om man vaknar nästa dag. Tänk på det ni. Därför vill jag hitta på rätt mycket att göra på dagarna. Så att man inte ångrar någonting senare i livet sen. Det kan ju vara det att man kanske vill åka på en resa. Och jag är lite trött på alla folk som säger, gör si, gör så. Ibland vill man ju prova på sitt eget sätt. Visst är det bra med råd, men det kan bli väldigt tjatigt ibland också. Tycker jag. Om ni håller med mig om det så räck upp en hand nu. Jag kan ju inte se det ändå just nu så det spelar ingen roll, ni räcker upp. Men ni håller säkert med mig om det. Vi gör våra val och vi väljer och vrakar och tycker att gör si och så. Jag är säker på att ni vet vad jag har pratat om. Så vi avslutar väl denna lilla film nu. Vi ses igen. Hej hej.